Hej! Hej! Välkommen till frågeavsnitt. Ja, vad kul. Vi tänkte typ bara rida runt. Jag ska släpa med pojkarna som aldrig levlar och levla, samtidigt som vi svarar på lite frågor. Alice Berntsson, kan Kim, Emily och Kalle gnägga som en häst? Nej, det kan jag faktiskt inte. Klart du kan. Jag är jättedålig på det. Ja, men du får börja då. Nej, du får börja eftersom du säger att du är sämst. Okej. Nej. Let me see. Okej, du kan. Ja. Häxa är du duktig på alltså. Du är bäst. Ja, lägg jag själv då. Vad ska vi nu göra det efter? Är det min tur då? Jag vet inte vad vi ska. Okej, nu tänker jag gnägga. Till det du sätter. Alltså, du var ju så mycket bättre än mig. Ja, men jag... Hade jag fått träna lite så hade jag gjort det. Ja, det hade väl alla varit. Ja, antagligen. Så. Jag glömde det i slutet. Ja, just det. Kalla det, eller Kim? Okej. Okay. Alltså. Var det första eller det andra gnägg lika dåligt? Vi får testa igen senare. Ja. Tycker jag. Jag måste också, jag känner också typ så att jag måste träna upp. Jag måste så att träna själv lite för. Ja. Ska vi köra här också? Ja. Emilia, eller Emma, Emilia, jag har fått det namnet med honom. Emma Liljeqvist undrar varför Annie, Sture och Nemo inte är med längre. Jag slängde ut dem. Nej, skoja. De ville inte vara med. Eller, så Annie ville inte vara med. Och bara för Annie inte ville vara med så ville inte Nemo vara med. Nej. Så allting hängde på Annie där. Ja. Så de gav ingen anledning? Nej, Annie gav en anledning. Hon kände typ att hon tog Amandas plats. Det gjorde hon ju faktiskt, men Amanda har ju själv sagt att hon inte vill vara med länge, så det är en dålig anledning. Ja, men alltså det var ju typ, alltså Kim och Annie hade olika åsikter om, alltså typ, eller hela Sneaker Dragons egentligen hade olika åsikter, ja. Och då så uttryckte Kim dem och då var inte de riktigt nöjda med det. Och tyckte att Kim var barnslig och sådär liksom. Så då vill inte Annie vara med och filma längre. Nej, Nemo pratade med mig, men hon sa ju typ att hon är bara med om Annie. Ja, precis. Hon ville typ inte svika Annie. I alla fall. Alyssa Bluehand undrar varför Kim inte rider på någon annan häst än Svartingen. Jag gillar den här Svartingen. Alltså. Den bästa hästen. Det lät lite såhär rasistiskt. Ja. Svartingen. Men det är alltid så att typ, du har alltid varit så typ, ett tag red du bara på fjordingen för att det var din senaste häst. Och sen köpte du kvartes. Så innan dess så var det ju din tinker. Alltså, du har alltid varit sån liksom, att du fastnar på en häst och så rider du på den i typ en halv evighet innan du... Jag tycker svarta hästar är mycket snyggare än andra färger också, så därför har det varit mycket svarta hästar. Mm. Kalle är ju också sånt som alltid rider samma hästar. Ja, om det inte är något helt event typ eller så. Ja, vi brukar ju ha krav och sånt på våra event. Ja, det var. Så då får man ju... Ja, det är klart man ska följa de reglerna. Tycker ni att ris, fisk och ketchup låter gott tillsammans? Nej, det låter fint. Nej, jag gillar inte fisk. Säg det igen. Vin. Ris, fisk och ketchup. Ris och fisk. Ja, och ketchup. Mm. Kan gå. Vad är det för fisk? Ja, det framgår inte. Om det är rödspätta funkar. Ja. vilka länder har vi varit i? Jag har varit i jag har varit i Tyskland, vet jag. Jag har varit i Spanien och så har jag varit jag kommer inte ihåg, men jag var ju på träningsläger någonstans med tennisen i något land. Men jag har fan glömt bort vad det var. Kalle då? Jag har varit i
Tyskland och Spanien och Danmark. Och så har jag varit i Stockholm. Jag har varit i Skåne. Ja, jag har varit i Skåne. Jaså? Ja, här är det trevligt. Men ja, det är nog alldeles. Jag har varit i Danmark och Norge och Tyskland och Frankrike och Spanien, Grekland, Malta, Thailand. Det kan vara ett Belgien som tennisläget, va? Belgien har varit också, det har jag. Jag har firat nyår i Belgien, i Antwerpen. Ja, men det är de ställen jag har varit på. Gillar inte du Sverige, eller vad är det? Vad är detta? Jättekul att resa igen. Nej, så jag blir alltid sjuk när jag reser, så att jag liksom typ gett upp. Jag blev inte ens sjuk i Thailand, alltså inte så här, fick dålig mage eller så. Jaha. Vi ska ju till Gran Canaria nu snart. Om några månader. Och så säger Alyssa här att Alyssa Blueham och Jennifer Pink hade pratat med Kalle idag. Kommer du ihåg det, Kalle? Va? Ja, hon säger att hon hade pratat med dig idag. Hon skrev den här för 5 dagar sedan. För 5 dagar sedan? Ja, vad hette hon? Alyssa Blueham och Jennifer Pink Hall. Jaså, de! Hej på er! Klart jag kommer ihåg dem. De var så roliga. Mm. Och Corinne Prittimaki. Pelle Bella. Prittimaki. Tack gud var den. Jo, alltså att jag försöker uttala med namnet själv. Förlåt, alltså jag själv har haft ett finsk efternamn så jag ska inte säga någonting. Hon undrar om också om Nemo och Annie och Shikim inte kan vara med. Nej, det kan de inte. Vad var ditt finska efternamn? Ettelemäki. Ettelemäki. Mm. Jag hette det fram tills jag var 18, sen bytte jag. Varför? Det var coolt efternamn. Men det är jättejobbigt att bokstavera och shit. Nej. Ja, det var skitcoolt. Jag hade haft kvar det. Ja, det var så här, när jag hade bytt så var det jättemånga som skrev alltså upprörda. Bara, varför har du bytt namn? Jag bara, shit, det är väl min egen sak. Ja, eller hur? Typ. Jag tycker vi tar ett eller märken när vi gifter oss. Man kan ha fler efternamn ju. Ja. Ah, Kim, Claesson, ett eller märken. Ja. Det har varit jättekul. Det låter som ett såhär jobbigt 5 juli typ. Och sen undrar hon, kan ni filma event med det, eller kan du filma event med din klubb? Du har ju filmat event när du hade mot oss. Ja, det kommer med event. Eller det kommer med tävlingar mot er. Ja, precis. Så att era favoritkaraktär. Alltså NPC alltså. Ja, jag gillar min favoritkaraktär Emma. Wee. Mm. Hon är bara typ. Alltså jag förlorar banan om ni vill veta. Åh oh, nej. Marley har ju växt lite hos mig. Vet inte varför. Alltså jag har typ ingen favorit. Alltså det är ingen som jag så tycker om extra mycket. Inte tärn då? Nej, verkligen inte. Ingen i Måland i alla fall. Alltså typ, kanske inte James. Man som hoppar mycket. Ja. Men typ Mystery, kanske hon är lite rolig tycker jag. Ja. Mm. Ja, men hon är rolig. Alltså, hon ja, hon är hon är snygg också. Hon ser ut som en riktig så här strong businesswoman, tycker jag. Ja. Hon är rädd för katter också. Ja, det är jag, men nej, jag är inte rädd. Det är en sån tjusig katt. Det är sen den katten som kissade på dig. Kissa på mig? What? Det är ingen katt som kissade. Jo, när vi skulle rida Promise så var katten där uppe och den bara rann ner på dig. Har du förträngt det? Jag bara lite på ryggen faktiskt, så illa var det inte. Nej, jag har inte... Det var över hela huvudet. Nej, det var det inte. Nej, men jag har inte tyckt om katter på typ hela mitt liv.
Alltså förlåt alla som frågar som jag hoppar över, men alltså om någon redan har ställt den så kommer jag inte läsa upp den igen. Så att ni vet. Felicia Grejsan, vilken är bästa klubben ni varit med i / ägt? Min är ju den bästa klubben jag ägt. Ja, det är, jag gillar nog RD bäst. Jag har ju bara varit med i RD, så jag säger RD. Det är ju fan sjukt att jag har varit med i RD i typ 2,5 år, att jag aldrig har varit med i någon annan klubb liksom. Det kan man snacka trogen medlem. Ja, herregud. Jag har bytt klubba mycket. Jag har varit med Water Roses när det hette så innan Shady Pearls. Och sen var jag med Snicker Bang och sen skapade jag egen klubb, Glorious Arrows. Men det är inte så många. Jo, det är jättemånga. Okej. Okay. Kelly Maus. Nej, men den... Nej, nu har vi inte varit. Kelly Maus... Vet hon? Nej, det var inte Kelly. Vad fick jag det från? Hon heter Millie Bjerkenhoff. Undrar om vi var alltså tjej/kille för en dag. Vad skulle vi göra då? Jag hade duschat ganska länge. Varför det? Tycker du tjejer är smutsigare? Jag hade varit, jag hade nog varit så tolka det hur du vill. Jag hade nog varit så jättenöfiken, tittat på mig själv, så inspekterat, undersökt hur funkar saker och ting på en tjej. Så här efterbildningssyfte. Ja. Vad hade jag gjort med en kille? Jag hade nog inte inspekterat mig själv så mycket, för att jag tycker typ... Nej, vi är så lätta liksom. Ja, men att jag är intresserad av att typ kolla på mig själv. Så mycket att veta. Eller så. Alltså jag hade tyckt det var så här rätt kul att se typ så här, jag hade försökt att typ träffa upp ett grabbgäng och typ se vad så här killar pratar om när de är ensamma liksom. Nej, inte tjejer är med. Det skulle jag nog vara mer intresserad av, tror jag. Men du vet ju nästan vad det är killar pratar om när de är ensamma. Nej, hur ska jag kunna veta det? Du jobbade med ett grabbgäng. Ja, alltså i förrgår så jobbade jag med 3 grabbar på mitt jobb. Och då när vi såg till stängde, jag bara, åh jävla, såg ni den där tjejen? Alltså det var helt sinnessjukt. Alltså de pratade typ om henne i 5 minuter och så här. Och jag bara, ja. Alltså det blev så här jättegrabbigt och jag bara, don't mind me, no. Ja, men typ, det måste ju finnas en djupare konversation än det liksom. Ja, det är den djupaste konversationen. Bara no. Om Millans Beauty, om ni hade fått bestämma över säsong för en dag, vad hade ni ändrat och lagt till då? 3 julingar. Alltså jag hade utmanat Gretchen. Jag hatar henne. Ja. Och så hade jag lagt till den där klubbfunktionen. Ja, det var nice. Och så hade jag hade gjort en dressyrby, typ ett så här asfett ridhus och med rätt mått och typ massa dressyrkläder, alltså det är verkligen min dröm. Nej, jag hade ju nog tagit bort en massa kläder. Du bara blåa plagg bara. Ja, bara blåa plagg. Ja. Nej, det är inte min grej, alltså. Inte alls. Vad hade du gjort, Kalle? Jag vet inte, jag tänker typ det som Kim sa. Tagit bort. 3 julingar. 3 julingar. Ni är sjuka. Nu ska vi se. Oj, jag står någon bara mitt i banan. Lullukorn undrar om vi äter gurkan på cheeseburgare. Nej. Alltså... Jag äter inte ens begin with, men ja. Jag skulle hellre aldrig äta den. Den är ju helt så här sladdrig och varm. Typ. Däremot så tycker jag alltså kall saltgurka kan vara gott. Men inte den som är cheeseburgaren. Men Kalle... jag äter den ibland faktiskt, för att jag är lite lat så jag kan inte pilla bort den. Men typ om du fick valet, om man ville ha med eller utan gurka.
Okay, oftast så vill jag helst att det inte ska vara okej. Okay. Oftast, men det skulle kunna hända att du bara, ja tack, jag tar igen. det har ju hänt att jag ätit... Vi här. Nu är det paus. Det har ju hänt att jag ätit den gurkan också. Ja. Mm. Passar jag mest vart typ på fyllan och sånt när jag torkar bry mig. Typ, ja, men det är lite så när man är jättehungrig så bara, det går väl ner. Ja. Det fyller ut. Alltså sån är aldrig, jag är jättekräsen med mat. Alltså jag skulle aldrig så här. Jag tycker alltid att det är värt att ta bort det som inte det är. Du äter ju också hamburgare konstigt ju. Det är likadant, jag tycker inte om paprika. Men det har hänt att jag liksom varit så hungrig att jag typ när jag köpte någon så här färdig fralla med paprika i, att jag bara, skit som jag äter ändå. Mm. Jag skiter i paprikan även om jag tycker äckligt. Mm. Ska vi ta en sista fråga här då? Ja. Nu är det alltså som serious shit här. Muffins eller kakor? Muffins. De muffinsen du... Ja, om jag måste välja så väljer jag muffins också. Jag gillar de muffinsen som Emily brukar köpa. Ja, jag brukar köpa hem chokladmuffins till Kim. Jag har en jobbarkollega som köpte den muffinsen igår faktiskt. Se där. Ja, jag bara, åh, det är ju den. Fan vad gott. Okej. Okay. Ja, den är riktigt god. Men jag väljer nog... jag vill nog också muffins. Mm. Annars är det inte riktigt kakvål. Så jag är ju sånt att typ köper jag ett paket ballerina så slutar jag ju inte förrän det är slut. Liksom. Oj. Det är jättegott. Eller typ, yeah. Min pappa köpte en påse kanelbullar till mig. Alltså verkligen så här, precis efter att vi hade ätit värsta middagen på restaurang. Så här, och jag åt typ upp hela den på 2 timmar. Ja, herregud. Helt själv. Jag kan typ om det är så här stora kanelbullar kan jag bara äta 2. Ja, men nej, kanelgifflar. Så här. Jaha, sådana här gifflar. Ja. Ja, men det är, man blir ju torr i käften efter 5. Mm. Ja, men som sagt, jag åt ju dem gifflar kan jag faktiskt äta 2 timmar typ. Så mycket som helst. Mm. Okej, men då rundar vi av för idag då. Mm. Det gör vi. Sweet. Så är vi väl tillbaka någon gång igen. Om 1 år kanske. Ja. Men vi kommer ju fortsätta filma det här tills alla frågor är svarade på. Hur långt det än tar. Ja. Så att alla kommer ju få svar på sin fråga förr eller senare. Kommer ju bara bli mer och mer frågor. Ja, men det måste ta slut någon gång. Då har vi ju att göra liksom för att det blir populärast. Så. Ja. Men de kan ju hinna tröttna på att vi bara svarar på frågor. Nej. Alltså, jag får ju frågor varje dag i min brevlåda. Ja, okej. Okay. Folk gillar frågor. Det märker vi om hur många tittar det blir. Ja. De vanliga stadsöverklippen brukar väl gå upp emot 2000-3000 visningar. På typ 2 dagar eller? Och det är typ såhär, alltså det är typ 2-3 dagar. Det är ju såhär, alltså standard typ. Sen finns det ju alltså såhär, vissa typ, alltså när de har legat uppe typ någon månad så har de typ 9000 kanske. Ja. Okej, för att alltså typ då när jag var med så gick det upp till typ 8000. Ja, alltså det är typ vissa klipp. Jag vet inte om det har med titeln att göra. För typ till exempel det avsnittet när typ kvartressarna kommer, då döpte han ju det till American Quarter Horse. Och då tror jag att de engelska spelarna också kommer. Ja, okej. Så jag tror det är lite vad han döper klippet till också typ. Men vissa klipp har jättemånga visningar medan vissa typ ligger runt 3000. Jag försöker hitta en jättebra titel som ger många... Som jag kan tänka mig att folk söker på. Som ger många visar. Men det är ibland är jättesvårt att hitta någon titel som passar till just det man filmat också. Ja. Men försöker man undvika något svenskt ord. Liksom skriva något engelskt ord. Så då får man ganska många. Ja. Jag har märkt det andra som också har skrivit. Liksom engelsk titel. De har jättemånga tittare. Och sen så när man klickar på den. Och så bara är det typ ingenting. Det är liksom bara något jättetramsigt. Typ spanska. Någon som liksom står och stegrar så här liksom. Ja. Och sen är det typ över och så har den liksom 40 000 tittar liksom. Kanske ska göra ett klipp på typ 10 minuter där bara står steg alltså. 10 minuter. Du hittar stegrar.